Jesus visade sig än en gång för sina lärjungar vid sjön Tiberias. Det här var det som hände. Fyra lärjungar var tillsammans vid sjön. Petrus sa till de andra: Jag ska gå och fiska. Vi kommer med dig. Så de åkte ut med båten. Men de lyckades inte fånga en enda fisk på hela den kvällen. Vid soluppgången stod Jesus på stranden, men lärjungarna visste inte att det var han. Unga män, har ni fångat någon fisk? Nej, inte en enda. Kasta ert fiskenät på den högra sidan av båten. Då kommer ni att fånga fisk. Så de gjorde som Jesus sa och slängde nätet på högra sidan av båten. Men sen när de skulle dra in nätet så kunde de inte dra in det. Det var fullt med fisk. Johannes sa till Petrus: Det är Herren. När Petrus hörde att det var Jesus hoppade han ner i vattnet medan de andra lärjungarna rodde fram till stranden med fisken. Det var inte så långt ifrån stranden, bara 100 meter ifrån. När de gick upp på stranden såg de en brinnande brasa med grillad fisk och lite bröd. Jesus sa till dem: Ta med lite av fisken som ni nyss fångat. Petrus och de andra lärjungarna sprang fram till båten och drog med sig näten som de hade fångat fiskarna i. De hade fångat totalt 153 fiskar. Även fast det var stora fiskar gick näten inte sönder. Ingen av lärjungarna frågade vem mannen var. De visste att det var Jesus. Så Jesus tog bröd och gav till lärjungarna. Han hade gjort samma sak med fisken. Det här var tredje gången Jesus visade sig för lärjungarna efter att han uppstått från de döda.